Välkomna tillbaka. Mördarens mamma. Ja, den titeln är ju så dramatisk den kan bli. Och Det är Ida Linde som har skrivit den. Jag sa just att eh, hur mycket en titel betyder. För det här måste man bara läsa, Ida, känner man. Det är ju sån dramatik bara i de här två orden. Det hör inte ihop. Nej, fast det gör ju det. För väldigt, för väldigt många tänker jag att det verkligen eh, hör ihop. Nu är det här i och för sig en bok skriven i... i eller Den utspelar sig i fredstid. När jag ah, tänker ja, hade tänker det, det varit krigstid så är det inget ovanligt. Då är alla mördarens mm. äh, mamma, mer eller mindre. Mm. Äh, men här tror jag att jag ville också säga det på en gång i titeln, vad boken handlade mm. om. För Vad det handlar om... Som ju man, det, man kan ju få väldigt många... Jag gjorde det, och mm. det är väl meningen. Man kan tolka på så många olika sätt. Ja. Men det här inleds ju med en ensamstående Mamma de lever under ganska knappa omständigheter. Ja. Och Hon lever med sin son, som mm. är hennes allt. Ja. Och Det är sån tight tajt bubbla, symbios, mm. kring de här två. Så att, Man vet nästan inte var den ena börjar och den andra slutar. Mm. Och Hon bara går in och tittar när han sover och funderar, också ganska märkligt. Skulle jag älska honom om han hade dödat någon? Ja, det är ju också, ju boken börjar ju med att det är också han som frågar henne. Han säger men mamma, skulle du älska mig om jag mördade någon? Mm, han säger det själv, ja. Och Det är ju såklart tänker jag, barnets fråga också om den ovillkorliga kärleken. Mm. Stämmer den? Är den sann? Och att hon tänker jag, beslutar sig för det när han frågar. Hon säger ja. Mm. Ingenting kan få mig att tänka annorlunda om dig. Och Det är hennes eh, beslut. För sen går den, ligger den här frågan ja. i henne, hos henne. Ja, det är klart att det sätter igång också en undran över vem den här människan är. Och det tänker jag att alla som vi pratar om innan att ha barn är ju också alltid att undra över deras vara i världen. Mm. Det är ju också att öppna dörren för att säga... Vad som helst får du komma med till mig. Mm. Och Sen så prövas man ju i både föräldraskapet i moderskapet. Mm. I den här berättelsen är det verkligen så. Mm. Och det här barnet, pojken, mm. testar ju också hela tiden mammas kärlek. Ja. ja, det gör han. Men jag vet inte heller om det är att han testar, om det är en avsikt att testa hennes kärlek eller om det är hennes upplevelse. Det kan också bara vara så att han lever mm. sitt liv och att hon tänker att det står i relation till henne, men för honom kanske det står i relation till honom själv. Det är också så att det både är en väldigt vardaglig berättelse... Mm. Och i vardagen finns det så mycket dramatik och känslor ändå. Mm. Och mycket handlar ju om... Är han på väg bort nu? Mm. Försvinner han? Från mig? Vem är jag då? Tänker den här ensamstående mam som mm. mamman. är ju den viktigaste rollen. Mm. Så det finns ju hela tiden. Han måste ju bort. Men sen mm. händer det ju väldigt dramatiska saker i din roman. Ja, jag tänker att hon vet att han är på väg bort mm. hela tiden. Men att hon inte visste att han också skulle försvinna så dramatiskt som att hamna i fängelse. Att det blir ett sånt abrupt slut för dem. Att Jag tänker att hon ändå har haft eh, den där tanken om att sen, även om du lämnar mig så kommer du att vara där ute i världen och leva. Och Plötsligt är det han som är instängd och hon som är ute i världen och mm. lever. Och Hon till och med blir kär. Ja, hon blir ju då vansinnigt förälskad i en annan mamma till en annan mördare. De träffas på fängelset. Och Det är klart att det uppstår ett stort komplex av att vara två äldre kvinnor som är förälskade, vansinnigt förälskade medan de yngre sönerna sitter inlåsta. Mm. Och Hennes son blir ju naturligtvis oerhört upprörd. Över att plötsligt är han inte huvudfokus. Va? Ja, men jag tror mest att han är undrande. Det är så svårt för henne att säga till honom Vet du, medan du sitter här inne har detta hänt mig? Mm. Jag har blivit förälskad. Så hon väljer på något vis från början att inte säga någonting utan att istället lämna honom ovetande. Mm. Det är, är oerhört bra. Och det är ju också ett väldigt spännande språk. Du och jag pratade innan om att det är nästan i språket som du säger själv när du skriver, som berättelsen framlevs på något sätt. Ja, jag tänker att allting är... Allting händer i språket. Det är också i språket som de här olika karaktärerna och konflikterna föds och söker sin, söker sin lösning. Kan du, kan du beskriva vad du menar med det? Men jag tror till exempel att jag aldrig har tänkt riktigt på karaktärer som någonting som faktiska personer, utan mer som att de är ett kluster av språk. Och att Med ett visst språk följer vissa tankar, och sen kommer ett annat stråk med andra tankar, och att det är mer så som att det är olika språk som kolliderar. Och Då ser det ut som karaktärer. Och så blir det missförstånd och så blir det tolkningar och så blir det... Går det isär eller går det ja, ja. Den här boken försöker jag också ställa en fråga om lögnen. Alltså, vad är det? Eh, hur stor del av lögnen går jag med på hos en annan människa för att fortfarande kunna säga att jag älskar? Mm, så den här kärleken som nu prövas... Är, finns det ovillkorlig kärlek? Villkorslös kärlek, ska man säga. Eh, jag tänker att kärleken har olika ingredienser, eller komponenter. Det gäller för alla relationer i den här boken oavsett om det är till barnet eller till eh, den man begär. Och det är liksom komponenten av begär, av handling och av beslut. Och att de tre hela tiden är i en sorts förhandling med varandra. Mm. När du börjar skriva, hur får du idén till att skriva om mördarens mamma? Ja, men det är ju som en härva, tänker ja, jag. <laughs> Av både liksom levda och lästa erfarenheter och omständigheter. Men den här gången så var det nog två saker som satte igång mig. Det ena var att jag läste en intervju med Sue Klebold som var mamma till han som mördade i Columbine. En av de här, I skolan? Ja, mm. och sen också tog livet av sig. Mm. Och Hon sa i en intervju att ”Jag förstår att det hade varit bättre för världen om jag inte fött min son, men det hade inte varit bättre för mig." Mm. Och där tänker jag så här, Det tyckte jag var ett sånt oerhört komplex av att här, älska... Moderskärleken är också väldigt uppmuntrad i vår kultur. Och samtidigt uppmuntrar vi då någonting som är fullkomligt laglöst. Så jag tänkte mycket över mm. hennes utsaga eh, i kombination med en dikt av Ebba Lindqvist. Som var, hon var samtida med Karin Boye. som handlar om Judas mamma. Den dikten handlar om vad det är att sörja ensam. Att vara den. Vem, de här människorna sörjer med Maria, men vem sörjer med Judas mamma? Mm. Vem sörjer med mördarens mamma? Till Exakt. Exempel. För att, eh, den som är mördad får ju förmodligen Väldigt, mm. eller den föräldern får ju väldigt mycket sympatier. Ja. Hon är så ensam. Ja, hon är så ensam. Mm. Och Den tror jag den ensamheten tog jag nog från den dikten som börjar ensam, ensam, ensam. Ja. Mm. Mm. När du börjar skriva, är det så att det här bara utvecklas? Ja. <laughs> det, är det som är... ja. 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 Ja, det började med den frågan som fortfarande är den första meningen. Mm. Skulle du älska mig om jag dödade någon? Mm. Och Det tycker jag är spännande, att inte veta vart det ska ta vägen själv. Mm. Kan du känna igen dig? då, två barn. Eh, om jag kan känna igen mig i den uppmärksamheten på barnen. Mm. Att det är någonting man tittar på hela tiden. Det är något märkligt det där med att man har, som förälder har man en erfarenhet av barndom, och den är ju sin egen barndom. Mm. Och det är en erfarenhet som inte går att tillämpa. För Den är inte alls giltig för ens barn som växer upp i en annan tid med andra föräldrar, på en annan plats. Andra individer. Ja. och Därför är det så konstigt. Den enda erfarenhet jag har är värdelös. Och Det tror jag också skapar den där stora uppmärksamheten på dem som man har i sin närhet. Men Jag kan då som har tre barn känna mm. igen att man tror innan man får sitt första barn att det är någon mm. klump som kommer ut som... Man någonstans kan forma. Ja. Sen upptäcker man direkt mm. att det är en individ. Ja. Och att det väcker ju väldigt mycket starka känslor och utmaningar mm. och, och väldigt mycket ödmjukhet. Ja, verkligen. Jag skulle, ja, ödmjukhet kanske också på sätt och vis inför sig själv, ja. tänker jag ja. också i relation till ens egna föräldrar. nej men Visst, jag tycker att det är ju det, är ju det som också är spännande. jag tycker att det är det är nånting som hon också är upptagen av. Mm. det Att försöka förstå vem det var som kom till henne. Mm. Unga män och våld mm. kretsar kring också. Att hon ska försöka också förhålla sig till det här. Eh, ja. Mm. och det, det måste vi ju alla göra till det våld som det patriarkala samhället eh, utför. Så Det måste vi ju alla förhålla oss till, och också då i relation till våra barn och våra söner. Tycker du att... att för, för Det som är spännande är ju det här gummisnoden, att så fort mm. Man vill fostra en, som hon gör, en mm. självständig individ men så fort den här individen börjar ta sig ut, mm. så drar man tillbaka igen. Ja, men här tänker jag också att det som händer är ju också att hon går in i någonting annat. Ja. Hon plötsligt... Alltså det är ju nästan som ett skämt i boken, men också alldeles sant att den här kvinnan hon träffar heter Grace. Ja. Att det också är nåden som drabbar henne. Att det kommer någon som också säger så här är livet. Mm. Det är mer än detta. Mm. Och det är dags att släppa taget, blir det ju då i praktiken. Ja. Och flyttar över hela det här fokuset. Mm. Ja, men den är jättespännande. Och Jag tycker också hur du använder språket för att mm. skapa de här olika svåra frågeställningar som det faktiskt ja. handlar om. Det är väldigt mycket dubbla tolkningar man kan göra. Ja, men det är ju det fina med språket, mm. att där kan man vara komplex. Har du blivit överraskad själv över vad som växer fram ur den här meningen som du började mm. med? Ja, ibland. Ibland blir jag väldigt förvånad. Och det måste vara jättekul. Ja. Jo, det, väcker ju, det gör ju en nyfiken mm. på, på världen. Mm. Ja, En jättebra bok, tycker jag. Eh, vi har varit flera som har läst den på redaktionen tyckte mycket om den. Mördarens mamma, eh, alltså Ida Linde. Och Nida